Skriva. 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 Bra. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Frukost. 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 Enorm. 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 Bro. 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 Älskling. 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 Ung. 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 Fotboll. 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 Steg. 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 Skriva. Skriva. Bra. Bra. Använda sig av. Använda sig av. Frukost. Frukost. Enorm. Enorm. Bro. Bro. Älskling. Älskling. Ung. Ung. Fotboll. Fotboll. Steg. Steg. Mun. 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 Gå. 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 Snabb. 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 Fylla. Fylla. Fylla.
Fylla. Mynt. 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 Mormor. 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 Baka. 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 Lära. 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 Sluta. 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 I. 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 Mun. Mun. Gå. Gå. Snabb. Snabb. Fylla. Fylla. Mynt. Mynt. Mormor. Mormor. Baka. Baka. Lära. Lära. Sluta. Sluta. I. I. Byta. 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 På. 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 Polis. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Nej. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Peppar. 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 Armbåge. Armbåge.
armbåge, armbåge, fabrik, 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 fabrik. Hacka, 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 byta, byta, på. Polis, polis, ha på sig, ha på sig, ny, ny, kolla på, kolla på. Peppar, peppar, armbåge, armbåge, fabrik, fabrik, hacka, hacka. Tidigt, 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 tidigt. Njut av, njut av, njut av, njut av. Dal, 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 dal. Hjälte, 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 hjälte. Vakt, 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 vakt. Kontanter, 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 kontanter. Stövlar, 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 stövlar. Dålig, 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 dålig. Axel, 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 axel. Muskel, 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 muskel. Tidigt, tidigt, njut av, dal,
Dal. Hjälte. Hjälte. Vakt. Vakt. Kontanter. Kontanter. Stövlar. Stövlar. Dålig. Dålig. Axel. Axel. Muskel. Muskel. Fläsk. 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 Hård. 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 Runt. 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 Av. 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 Göra. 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 Mage. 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 Lång. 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 Ut. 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 Sitta. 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 Håll. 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 Fläsk. Fläsk. Hård. Hård. Runt. Runt. Av. Av. Göra. Göra. Mage. Mage. Lång. Lång. Ut. Ut. Sitta. Sitta. Håll. Håll.
Ton. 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 Mot. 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 Dröm. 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 Kontrollera. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Törstig. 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 Vatten. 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 Ringa. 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 Lögn. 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 Blå. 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 Ton. Ton. Mot. Mot. Dröm. Dröm. Kontrollera. Kontrollera. Skaffa sig. Skaffa sig. Törstig. Törstig. Vatten. Vatten. Ringa. Ringa. Lögn. Lögn. Blå. Blå. Billig. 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 Måltid. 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 Klocka. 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 Väder. Väder. Väder.
Väder. Dö. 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 Nu. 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 Kock. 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 Ledsen. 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 Tand. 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 Kvinna. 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 Billig. Billig. Måltid. Måltid. Klocka. Klocka. Väder. Väder. Dö. Dö. Nu. Nu. Kock. Kock. Ledsen. Ledsen. Tand. Tand. Kvinna. Kvinna. Träffa. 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 Komma. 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 Vegetabiliska. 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 Borsta. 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 Baseball. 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 Vild. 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 Göra. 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 Känna till. Känna till.
känna till känna till barberar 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 resa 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 träffa träffa komma komma vegetabiliska vegetabiliska borsta borsta baseball baseball vild vild göra göra känna till känna till barberar barberar resa resa inbjudan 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 väska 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 kör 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 sjuksköterska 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 levande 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 falla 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 skog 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 suddgummi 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 brorsan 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 nacke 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 inbjudan inbjudan väska väska kör
kör, sjuksköterska, sjuksköterska, levande, levande, falla, falla, skog, skog, suddgummi, suddgummi, brorsan, brorsan, nacke, nacke, skal, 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 runda, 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 sova, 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 seger, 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 slips, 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 brandman, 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 byxor, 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 förlåt, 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 orm, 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 b, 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 skal, skal, runda, runda, sova, sova, seger, seger, slips, slips, brandman, brandman, byxor, byxor, förlåt, förlåt, orm, orm, b, b,
Drake. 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 Mycket. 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 Räv. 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 Köpa. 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 Lejon. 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 Dryck. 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 Säga. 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 Så. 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 Kläder. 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 Bra. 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 Drake. Drake. Mycket. Mycket. Räv. Räv. Köpa. Köpa. Lejon. Lejon. Dryck. Dryck. Säga. Säga. Så. Så. Kläder. Kläder. Bra. Bra. Studie. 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 Delfin. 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 Bröd. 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 Rök. Rök. Rök.
Rök. Ris. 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 Låg. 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 Häftigt. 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 Hoppa. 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 Tvätta. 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 Simma. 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 Studie. Studie. Delfin. Delfin. Bröd. Bröd. Rök. Rök. Ris. Ris. Låg. Låg. Häftigt. Häftigt. Hoppa. Hoppa. Tvätta. Tvätta. Simma. Simma. Får. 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 Bok. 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 Skrivbord. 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 Våt. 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 Räkna. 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 Lärare. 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 Gul. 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 Spela. Spela.
Spela. Spela. Stå. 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 Meddelande. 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 Får. Får. Bok. Bok. Skrivbord. Skrivbord. Våt. Våt. Räkna. Räkna. Lärare. Lärare. Gul. Gul. Spela. Spela. Stå. Stå. Meddelande. Meddelande. Galen. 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 Potatis. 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 Kök. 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 Arm. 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 Kall. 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 Sköldpadda. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Gruta. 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 Gammal. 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 Innan. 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 Galen. Galen. Potatis. Potatis. Kök.
Kök. Arm. Arm. Kall. Kall. Sköldpadda. Sköldpadda. Tycka om. Tycka om. Gruta. Gruta. Gammal. Gammal. Innan. Innan. Förmögenhet. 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 Läsa. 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 Fängelse. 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 Kropp. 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 Fot. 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 Socker. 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 Lyssna. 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 Sätta. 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 Examen. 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 Anka. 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 Förmögenhet. Förmögenhet. Läsa. Läsa. Fängelse. Fängelse. Kropp. Kropp. Fot. Fot. Socker. Socker. Lyssna. Lyssna. Sätta. Sätta. Examen. Examen. Anka. Anka.
Bära. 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 Följ. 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 Rädsla. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Bakom. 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 Mygga. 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 Groda. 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 Skjorta. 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 Närvarande. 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 Minne. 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 Bära. Bära. Följ. Följ. Rädsla. Rädsla. Stanna kvar. Stanna kvar. Bakom. Bakom. Mygga. Mygga. Groda. Groda. Skjorta. Skjorta. Närvarande. Närvarande. Minne. Minne. Hoppas. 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 Kjol. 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 Smörgås. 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 Studerande. Studerande. Studerande.
Studerande. Skrika. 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 Söt. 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 Tillbaka. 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 Fråga. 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 Skede. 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 Mat. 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 Hoppas. Hoppas. Kjol. Kjol. Smörgås. Smörgås. Studerande. Studerande. Skrika. Skrika. Söt. Söt. Tillbaka. Tillbaka. Fråga. Fråga. Skede. Skede. Mat. Mat. Myra. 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 Häst. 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 Döda. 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 Nötkött. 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 Frånvarande. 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 Blomma. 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 Vänta. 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 Tala. Tala.
Tala. Tala. Sylt. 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 Gym. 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 Myra. Myra. Häst. Häst. Döda. Döda. Nötkött. Nötkött. Frånvarande. Frånvarande. Blomma. Blomma. Vänta. Vänta. Tala. Tala. Sylt. Sylt. Gym. Gym. Tärningar. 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 Strumpor. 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 Leva. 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 Jaga. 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 Steka. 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 Jobb. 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 Avsluta. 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 Stol. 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 Ensam. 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 Ner. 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 Tärningar. Tärningar. Strumpor. Strumpor. Leva.
Leva. Jaga. Jaga. Steka. Steka. Jobb. Jobb. Avsluta. Avsluta. Stol. Stol. Ensam. Ensam. Ner. Ner. Svag. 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 Flytta. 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 Golv. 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 Svart. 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 Besök. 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 Ful. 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 Oroa. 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 Öga. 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 Sälja. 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 Efter. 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 Svag. Svag. Flytta. Flytta. Golv. Golv. Svart. Svart. Besök. Besök. Ful. Ful. Oroa. Oroa. Öga. Öga. Sälja. Sälja. Efter. Efter.
grön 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 skicka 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 tå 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 botten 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 moster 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 tror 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 kort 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 lilla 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 äta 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 gråta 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 grön grön skicka skicka tå tå botten botten moster moster tror tror kort kort lilla lilla äta äta gråta gråta lektion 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 hungrig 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 chef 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 sjuk sjuk sjuk
sjuk dotter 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 kust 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 farfar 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 näsa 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 kanin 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 dra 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 lektion lektion hungrig hungrig chef chef sjuk sjuk dotter dotter kust kust farfar farfar näsa näsa kanin kanin dra dra springa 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 knä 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 sväng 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 stark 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 hud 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 hjälp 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 behöver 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 ge
Ge. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Höger. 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 Springa. Springa. Knä. Knä. Sväng. Sväng. Stark. Stark. Hud. Hud. Hjälp. Hjälp. Behöver. Behöver. Ge. Ge. Ha sönder. Ha sönder. Höger. Höger. Tandläkare. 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 Cykel. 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 Brun. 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 Hund. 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 Par. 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 Dörr. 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 Resten. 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 Tumme. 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 Rösta. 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 Bära. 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 Tandläkare. Tandläkare. Cykel. Cykel. Brun.
Brun. Hund. Hund. Par. Par. Dörr. Dörr. Resten. Resten. Tumme. Tumme. Rösta. Rösta. Bära. Bära. Hål. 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 Prova. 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 Linjal. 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 Smutsig. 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 Arg. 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 Hitta. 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 Mode. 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 Volleyball. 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 Dansa. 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 Klassrum. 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 Hål. Hål. Prova. Prova. Linjal. Linjal. Smutsig. Smutsig. Arg. Arg. Hitta. Hitta. Mode. Mode. Volleyball. Volleyball. Dansa. Dansa. Klassrum. Klassrum.
Fånga. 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 Tå. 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 Hög. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Kyckling. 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 Svår. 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 Skratt. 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 Snabbt. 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 Bild. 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 Lim. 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 Fånga. Fånga. Tå. Tå. Hög. Hög. Lära sig. Lära sig. Kyckling. Kyckling. Svår. Svår. Skratt. Skratt. Snabbt. Snabbt. Bild. Bild. Lim. Lim. Bomba. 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 Hata. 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 Elefant. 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 Ha. Ha. Ha.
ha molning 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 tallrik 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 skära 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 penna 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 vilja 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 ljuv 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 bomba bomba hata hata elefant elefant ha ha molning molning tallrik tallrik skära skära penna penna vilja vilja ljuv ljuv fjäril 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 förstå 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 gris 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 farbror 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 äpple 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 ansikte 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 post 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 läkare läkare
Läkare. Läkare. Små. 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 Ägg. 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 Fjäril. Fjäril. Förstå. Förstå. Gris. Gris. Farbror. Farbror. Äpple. Äpple. Ansikte. Ansikte. Post. Post. Läkare. Läkare. Små. Små. Ägg. Ägg. Mus. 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 Se. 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 Bakåt. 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 Schema. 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 Tjock. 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 Dyr. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tillsammans. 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 Färg. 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 Gaffel. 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 Mus. Mus. Se. Se. Bakåt.
bakåt, schema, schema, tjock, tjock, dyr, dyr. Tvärs över. Tvärs över. Tillsammans. Tillsammans. Färg. Färg. Gaffel. Gaffel. Låna. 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 Fattig. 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 Kniv, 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 blåsigt, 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 blåsigt. Go. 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 Prata. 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 Mjölk, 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 fisk, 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 fisk. Äta, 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 växla, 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 växla. Låna. Låna. Fattig. Fattig. Kniv. Kniv. Blåsigt. Blåsigt. Gå. Gå. Prata. Prata. Mjölk. Mjölk. Fisk. Fisk. Äta. Äta. Växla. Växla.
Tunn. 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 Betala. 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 Anteckningsbok. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Torr. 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 Hemlighet. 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 Get. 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 Tacka. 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 Varm. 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 Ben. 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 Tunn. Tunn. Betala. Betala. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Ring upp. Ring upp. Torr. Torr. Hemlighet. Hemlighet. Get. Get. Tacka. Tacka. Varm. Varm. Ben. Ben. Bröst. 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 Blod. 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 Öra. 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 Passera. Passera. Passera.
Passera. Stor. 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 Leende. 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 Flyga. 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 Både. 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 Djur. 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 Promenad. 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 Bröst. Bröst. Blod. Blod. Öra. Öra. Passera. Passera. Stor. Stor. Leende. Leende. Flyga. Flyga. Både. Både. Djur. Djur. Promenad. Promenad. Familj. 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 Middag. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Jacka. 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 Klocka. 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 Igen. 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 Sax. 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 Hatt. Hatt.
Hatt. Hatt. Björn. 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 Katt. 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 Familj. Familj. Middag. Middag. Koka upp. Koka upp. Jacka. Jacka. Klocka. Klocka. Igen. Igen. Sax. Sax. Hatt. Hatt. Björn. Björn. Katt. Katt. Måla. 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 Kärlek. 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 Färsk. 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 Klar. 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 Punkt. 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 Mor. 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 Stolthet. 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 Vem. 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 Sur. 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 Blåsa. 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 Måla. Måla. Kärlek. Kärlek. Färsk.
färsk, klar, klar, punkt, punkt, mor, mor. Stolthet, stolthet, vän, vän, sur, sur, blåsa, blåsa. Växa, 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 anlända, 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 anlända. Ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar, samla, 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 samla. Ön, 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 ön. Gifta sig, gifta sig, gifta sig, gifta sig. Lätt, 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 beröm, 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 beröm. Grå, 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 glädje, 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 glädje. Växa, växa, anlända, anlända, ha kvar, ha kvar, samla, samla. Ön, ön, gifta sig, lätt, lätt, beröm, beröm. Grå, grå, glädje, glädje,
Ursäkt. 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 Rena. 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 Mänsklig. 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 Tryck. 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 Långsam. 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 Fröken. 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 Läsa. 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 Godis. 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 Sjunga. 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 Trädgård. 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 Ursäkt. Ursäkt. Rena. Rena. Mänsklig. Mänsklig. Tryck. Tryck. Långsam. Långsam. Fröken. Fröken. Läsa. Läsa. Godis. Godis. Sjunga. Sjunga. Trädgård. Trädgård.